jag sagt. Jag ska inte ha några patenterade bolstervar. Jag ska ha lugn och ro. Kan ni patentera det jag får på flaskor så skickar jag för ett halvt dussin. Jag gör. Hallå? Vad säger ni? Va? Tystgående haklappar och färdigsydda skrivmaskiner. Jag sa tvärtom. Ja, det spelar ingen roll. Jag ska inte ha någon i alla fall. Adjö. Direktörn, nu är fru Johansson här och vill byta pyjamasen för fjärde gången. Ja, låt henne byta. Jag känner Johansson förresten. Han skulle behöva byta sin fru. Fru Svensson har ringt och vill ha ett dussin barnvagnar till påseende. Vad säger ni? Ska hon ha barn på påseende? Barnvagnar. Barn var ett dussin. Hon har aldrig slagit femlingarnas rekord. Hon har bara ett. Hon har bara ett. Benet tar bort på vagnen så ska vi skicka en unge på påseende. Nej, jag menar tvärtom. Kan direktören tänka sig? Baronessan Rosenflöjt är här. Hon vill byta klänningen som hon köpte i förra veckan. Och jag som har sett henne använda den. Alla människor ska byta. Jag blir tokig på det här bytandet. Låt henne byta. Vad är det? Direktör, majorskan från Rakel har en ny combination. Den är inte stor nog åt henne. Nej, är den inte stor nog åt henne? Låt henne prova ett campingtält då. Hon kommer i alla fall att byta. Nå, äntligen. Det var inte en minut för tidigt. Jag har varit chef för den här firman i 9 år. Och här har kunderna köpt och bytt allt mellan himmel och jord. Men hittills har ingen som har köpt det härliga, gevaliga kaffet velat byta ut det mot någon annan sort. Mm. För Gevalia-kaffet är gott.